Ja. Jag var ju tvungen att visa lite vad jag fick möjlighet till här om veckan. Jag var på Bodyflights lokal i Göteborg och provade deras vindtunnel. Jag har, som vi såg på bilden, provat det här i Stockholm tidigare och utomlands också några minuter. Och det här är ju en möjlighet att även flyga längre tid här med coach då. Och det gör ju att man verkligen kan inte bara prova på det utan faktiskt få lära sig teknikerna lite på grunderna. Så jag bad om att få lära mig grundteknikerna, flyga med magen neråt och att få bra kontroll och lära mig så att säga kroppskontrollen för att göra det här då. Man flyger ju i ett stående akvarium kan man säga. Luften blåser uppåt 150-200 km i timmen och genom att då röra mig olika så kan jag då kontrollera mig själv i luften. Man blir lite ivrig ibland. Genom att sträcka armarna framåt så backar jag kan man säga. Och sträcker jag benen bakåt ner då så driver jag framåt. Jag kan också då vrida mig och flyga i sidled. Och som ni såg förut roterar jag också. Men det är ju så att det är inte ett jättestort akvarium man är utan det gäller ju att ha kontroll så man inte flyger in i väggarna. Eller lära sig det. Hjälm har man ju av någon anledning. Ni ser ett nät under och det finns även ett längst upp då. Genom att krypa ihop lite grann så kan man sjunka och sträcker man ut sig lite mer då så stiger man uppåt. Och det här känns fantastiskt när man börjar få kontroll på det. Väldigt, väldigt kul. Jag förstår ju de här som lägger många timmar på det. Det skulle jag nog också göra om jag bodde närmare den här anläggningen. Men det här är verkligen något jag vill rekommendera att prova på om jag har möjlighet. Och speciellt det här när man kan få lite coachning. Jag tycker absolut det är bättre att lägga pengarna på en coachad flygning som kostar ungefär som 2 prova på flygningar. 2-3 kanske då. Men som verkligen ger så mycket mer om man får lära sig så mycket. För coacherna på Bodyflight är extremt erfarna och duktiga. Så att det är jättekul. Och de här var, den här killen var från Sverige och andra var från olika länder runt i världen faktiskt. Så att det känns som de har samlat erfarenhet på ett fantastiskt bra sätt. Här då kommer nästa steg att försöka ställa sig upp i vinden för att på så vis kunna sedan flyga så här med baken neråt och huvudet neråt och alla möjliga grejer då. Men det är så mycket man måste ha kontroll på och innan man liksom får in det som en typ av rutin. Men testa på och jag säger bara stort tack. Riktigt kul att få testa det här.